Hej mina vänner. Jag har nu det är för varmt och här mina. Jag måste sy mina ullgrejer. Oh my god, jag ser mina ringar. Ja, här. Men det är jättebra grejer om de ullgrejerna. Ja. Ja, jag ligger nu vid så typ nordvästra Erken. Typ, jag vet inte så mycket vad det är Järsö naturreservat. Längre gick det inte att gå i värmen. Vi gick för sent igår och sen träffade man folk och sen pratade man. Och sen steppade vi och sen är det med vägarna. Man känner lite grann hur, naja, hur ovälkommen man är i, som människa i naturen om man så vill. Alltså hur man har gjort vägarna, alltså de där stora vägarna. Man kan inte ens gå där utan, alltså inte ens bredvid det heller. Man måste hitta längre väg genom skogen överallt. Är det precis så gjort att man inte kan täta. Och allemansrätten är, naja, alltså här i området är den ja så på gränsen. Va? Där uppe i Norrland då, så det är det lite annorlunda. Men dit går vi ju. Jag står nu i alla fall på den enda parkeringsplats faktiskt som finns mellan de där båda, den där väg som förbinder 76an och 276an. Alltså Halstavikvägen. Alltså jag är inte den stora vägen utan jag är ju vid Erken. Det finns en liten väg som man kan gå också. Där träffar man inte så många bilar. Ja, jättefint här. Det är ju överallt då sådana varningsskyltar att trä kan ramla omkull. Jag vet inte heller så riktigt hur det blir med mina strömgrejer. Det blir nu så att, ja, vad kan man säga, att jag måste, det är min sista film här antagligen i alla fall som jag kan göra utan att få en påladdning med ström som jag inte kan göra med våra motor. Ja, men vi närmar oss, alltså jag har nu två etapper. Alltså den ena är Östhammar för att det är en väldigt, väldigt fin vän i närheten. Och dessutom är de kupongerna. Att det matläget kan jag säga sen lite grann till, kanske. Men sen är ju kupongerna där i Östhammar. Man kan säkert göra det också i Halstavik. Men då måste man först in i Halstavik. Och det vet jag inte så riktigt om det är en omväg till Östhammar, så lite grann. Men vi ska se hur det utvecklar sig. Jag ändrar lite strategi nu, hoppas jag. Alltså nej, det hoppas jag att jag ändrar strategi. Jag ändrar lite strategi, men jag har ju vissa planer hur jag gör och så vidare. Nu tänker jag kanske ta med mig. Så länge det är så varmt att man kan ju gå en bit, va? Och sen kommer jag ihåg som 14, 15, 16 årig, då trampade vi faktiskt till Östersjön ganska ofta, bara med ryggsäck och det var jätteskönt, tyckte jag. Men nu har jag en stor rucksäck och en hund. Va? Det avskräcker jag oftast en människorna att ta med någon med bilen. Men kanske ta med mig en bit uppåt. Så jag ska vandra och sen ska se hur jag anmäler mig för att visa att jag vill norrut på vägen. Ja, kommentarerna. Jag vet inte så det kommentarerna. Alltså, kommentarerna.
De är så många, jag vet inte riktigt, de där trollerna. Ja. Ni andra, ni tittar på filmen, ni kan få gärna kommentera om ni inte är. Alltså, alla kan jag få kommentera vad de vill. Men jag läser bara i princip dagsfärska kommentarerna. Annars orkar jag inte förbruka dessutom, oj jag kommer en bit förbi, dessutom förbruka detta energi. Alltså ström. Lagrat ström i batterin. Ja, det är lite, jag ska komplicerat i varje dag, även sin ovan omgivning. Jag vet inte så riktigt hur man ska säga egentligen. Igår, nu har jag lämnat den där vikingaby-grejen där och så. Mycket fin sak. Jag tror att vi kommer tillbaka till den igen. Det är lite irriterande att man säger. Ja. Ja, sen hoppas jag. Hälsningar till alla Marias och Marias i denna världen. Jag har ju i princip, ni får gärna skicka sms också. Jag har ju mobilen inte hela tiden på. Och i den mån som sms kommer på, så kommer de på mig. Alltså till mig, eller vad man säger på svenska. Och det har ju nu fått några sms så det är på vägen att man ska kika förbi. Jättesnällt, eller hur? Nästan så tänkte jag detta också. Nu kommer Steffi här in. Vi har just fått... Hej Steffi. Okej. Oh Gott, han är blött också. Vänta mal Steffi. Då måste jag se dig i rinnlegen här, okej? Okay? Oh my God. Blött. Hjälp. Ja. Nu kommt Steffi, wir wollen uns bitte zusammen hier noch ein bisschen bieten. So. Ja, han är i princip på, naja, han är ju mat, men det är kanske, han måste hela tiden lyssna vad jag säger, vad det är kanske lite uttröttnande för honom. För att det är ju, han anar ju inte vägen på något sätt. Men igår, det var flera, det var fransmän där, så den här gruppen var wow, så riktiga amore-typer. De trodde att jag var en viking antagligen, med hund. Men jag kan ingen franska. Lite grann bara de där vanliga mon amour-saker. Men, och sen var barn, det var en skolklass måste det ha varit. Kanske 8, 9, 10 år. Ganska många svarta, alltså färgade barn var där. Wow, och sen löste någon slags nyckel till Steppi. Och sen kom alla till Steppi, va? Och Steppi mådde så bra. Alla gav bara hela sin barnkärlek till honom. Och jag tror att barnen de var jättelyckliga när de kunde så riktigt gripa in i Steppi. Och de såg hur han njuter av detta. Hej Steppi, kanske du är i bilden mycket bättre. Ja, här ser ni min liggunderlag och en sovsäck. Och sen har jag en annan sovsäck här. Det är i princip detta som jag har. Och här är Steppis försvarsmaktshandduk som han äger. Sen jag körde honom med... Han låg hela färden till Sverige låg han på den. Ja, det är lite konstig video här kanske, men kanske jag tar med lite mer i blickpunkten när Steppi gör vad han vill. Han slickar just nu sina könsorgan, kan man väl säga så. Ja, här har jag mycket salt. Jag vet inte så riktigt hur vi ska göra nu. Vi har ju mjöl, va? Mjöl och havregryn. I avtagande status. Men vi ska baka faktiskt lite grann här. Jag gör en liten eldstad här. Det är ganska säkert och safe med stenen och så. Och sen ska vi baka lite. Alltså baka, vi gör sådana. Vi gör sådana. Bröd. Så ungefär så som i vikingabyn. Sådana bröd.
mein süßer Steppi. Ja, Osenska, ja, da kannst du mal vor in Fisktee. Oh, hier er tellet. Also ich den der tellet. Also den ska jag säga, aber wir haben nu träffat nu så några gånger och en jättesnäll kvinna, hon som alltså en par med den hunden som vi fick mjölet och allting, alla grejer på. De trodde att tältet var jättestor. Alltså det är en tvåmanstält. Okej, det är inte så stor. Alltså vi är två, i princip kan också tre personer. Men en tvåmanstält, en riktigt fin tvåmanstält. Två kvinnors tält, naja. Okej, en man och en kvinnas tält med hund. Naja, okej, nu vet jag inte så riktigt hur det blir hier med alla strömningsgrejer. Därför... Ni får gärna smsa på detta telefonnummer. Jag tror det står fortfarande rätt på min omsida. Eller om ni vill prata, ni får också ringa mig. Men då får ni nästan vara säker på att telefonen är inte just tillgänglig. Alltså om jag går så ringer jag inte. Jag har en ganska tung ryggsäck. Jag kan imorgon kanske visa hur min utrustning ser ut om man så vill. Hier ja, den der liegt, kannst du ja irgendwann sehen. Das ist ja ganz so ein Peter Persson. Also hier war Niseo Kläder, das er ganz so, ja, den er von Sommer Merke hier auch so, den er eigentlich von Osalena hier. Den er eigentlich von Osalena. Und da habe ich abgedeckt, dass er von Sommer Merke, som jag har den hier, stehe hier någonstans. Also Merke und Merke, bla bla. Det är i alla fall bra grejer tycker jag här. Nej, det är någonting annat. Nej, Aklima. Det är samma. Och sen här är en liggunderlag som är optimal tycker jag. Den är lite annorlunda än de andra. Men den är väldigt robust. Och den har anordningar här, nu kan man inte se, hier anordningar också på, så att just sovsäcken, alltså den inte, den ligger fast där, jättebra, genomtänkt. Och den är det en vanlig sovsäck, så en sommarsovsäck på något sätt, och sen har jag i princip, skal, grejer på sovsäck också. Jag sover inne här med den här egentligen. Det är en dyn sovsäck. Den har jag lagat lite grann redan. Men den är mycket bra kvalitet och mycket lätt framförallt. Om man nu vill ha lätthet som vandringsprincip. Mm. 13 minuter redan. Oj. Jag vet inte. Jag är lite trött faktiskt. Det är så varmt. Och Steppi ligger här också. Det är också för varmt för honom här. Därför ligger vi här lite grann till. Och njuter av. Och sen ska jag börja göra en eldstart och baka bröd. Och kanske vi fiskar lite grann också. Kanske får vi en abborre upp. Annars ska jag den idag göra med så lite tunnbröd. Och med lite socker och salt på, sen lägger på. Och sen jag har ingen riktigt fett, det är dumt. Jag frågade igår någon där, om de kan byta mjöl mot lite vad det gör, rapsolja eller fett. Men det är inte så farligt, det går bra så också. Då tar man lite, jag har lite, tror jag, honung kvar och sen lägger jag på lite det där gula från den där smörblomman. Wow. Vilken naturshake i fast form. Det tar lite tid om man måste göra detta. Man måste göra det lite skönt. Men jag garanterar alla
alla skulle mycket mycket eller skulle säga att det smakar mycket bra. Mina tänder, jag har sagt tidigare, va? Nu ser man i princip min, på något sätt, min olycka också i mina tänder, för att de färgas olika. Bara så, by the way. För att det är naturligtvis en problem som jag varje dag ser framför mig. Och jag vet att människorna aktar på. Ja. Okej, 15 minuter nu. Jag är faktiskt ganska trött. Och vi har gått en ganska lång bit. Och så vid med vatten och allting sånt. Va? Det är lite annorlunda än där uppe i Nord-Norge eller i Torneträsk-området. Men vi kämpar oss fram. Några kilometer har vi kommit i alla fall, och jag skrev till den där norska kvinnan, eller alla möjliga sorter. Hon skriver i alla fall detta så skönt norska, va? Jag tycker norska språket är jättefint. Det är så full emotioner och melodi. Ja, inte så hårt. Okej, nu avslutar vi. Önskar jag en trevlig dag, och om ni har vägen förbi, jag är på norra, det finns en på norra sidan av Erken, finns en naturreservat som går över vägen. Det finns en parkeringsplats. Jag tror den heter Jäsö. Och det är på den där parkeringsplats direkt vid vägen på, står jag med detta tält här. Småtält. Alltså nu när jag tänker, det ser verkligen jättestort ut, va? Men det är jättesmå bara. Men det är tillräckligt bra för att ha myggskydd bland annat också. Det är ju så en mygginnertält, det är ju grejen. Ja. Men egentligen behöver man inte göra det, eftersom myggorna håller sig ännu så länge i gränsen. De ser man fortfarande ganska många sådana mygglarver i de där vårtområden. Wow, nu ser jag. Oh ja, jag blir mer och mer som Robinson Crusoe. Det blir intressant om den håret är lika långt som den här. Det måste vara nästan. Ja. Yes! Någonting annat. Politiska läget orkar jag faktiskt inte säga någonting. Eftersom den är... Nej, vad ska man säga? Alla går sin väg. Alla går sin väg. Och det bäst upplysta folk som tror är svenskarna är enligt mig det sämst upplysta folk. Ni har ingen aning om någonting. Om ni inte informerar er i andra medier än era Oxenstiernsmedier. Men det får ni ju inte göra. Det finns fall där man inte fick klicka på en länk. Alltså andra personer vill inte klicka på en länk för att de var rädda att klicka på den. Det kunde ha politiska, om man så vill, betraktningsnackdelar. I vilken värld lever vi, där man menar att man inte vill titta på någonting för att det är förbjudet och inte bra? Och man har ingen aning vad det handlar om framförallt. Det är ju detta som är bakom detta. Nu blir det 20 minuter. Nu rasar jag in mig igen. Tack så mycket för all hjälp. Jag tar gärna mer hjälp emot. Imorgon antagligen dyker jag upp på halst, alltså mellan, vad är ju där? Mellan, antagligen där mellan Edsbro och Halstavik någonstans på vägen. Kanske ta med någon med också. Jag ska installera mig så att det är så problemlöst som möjligt, att vi kan hoppa på en traktor som exempel. Eller så. Yes. Ni kan få gärna ta med några kilometer. Men det skulle vara bekvämare. Men det skulle gå snabbare. Mitt mål är nu Östhammar, Sundsvall. Nu blir det 20 minuter i alla fall. Hej då, mina vänner.